något, så vad vill du ha? Heroin. Okej, snute. Öppna dörren! Hur ska du förklara det här då? Att vi har flyttat på ett jävla rånbyte! Jämnar en jävel. Ja. Nästa gång jag hör talas om att en polis tjänst eller ej gjort sig skyldig till misshandel, så kommer jag personligen att gå till botten med det för att statuera exempel. Ja, det är inte oss polisen måste vara rädd för det. Tänk på det. Jag var där, jag rörde inte killen. Du tror inte jag tillräckligt utan att ha knarkspan flåsande i nacken. Jag gillar inte att du kallar mig snut. Tänk dig att du inte hade skjutit och hon hade dött. Hur hade du känt dig? Du har inget med den här pojkens död att göra, lovar du med det?